Hej och välkomna till Inet Unboxing. Det har jag inte sagt på väldigt länge. Idag ska vi ta och unboxa Gigabytes nya RTX-kort 2080 Windforce OC. Kika på nya Windforce-kylaren och vad den har erbjuda. Finns ju även en 2080-10-modell och den skiljer sig lite men inte jättemycket. Så ja, den kommer ungefär se ut som denna fast med några smärre förändringar. Och vi tänkte helt enkelt ta och plocka upp den nu. Kika vad som finns i paketet och ta och kicka igång den. Ja, det är alltså Gigabytes Nvidia GeForce RTX 2080. Det är Windforce OC-modellen med 8 GB GDDR6. Smart Ray Tracing och Fusion RGB bland annat. Så om vi vänder på den så ser vi en lite spännande grej. Här har man passat fläktarna med utblås åt båda hållen. Så de här två snurrar åt samma håll men den åt motsatt håll. Vilket skapar två olika vägar ut för båda så luften forceras ut. Vilket de själva hävdar ska vara väldigt, väldigt effektivt. Då vi packar upp den så ska vi se här. Öppnar vi lådan så hittar vi en låda till. Och i den här så har vi faktiskt bara en skiva och en quick guide. Antagligen använder de samma låda som de kommer använda till deras absolut fetaste Aorus-modeller. Vilket är varför det finns lite extra utrymme så att säga. Men nu är inte tillbehören vi är ute efter, det är ju den här härligheten. Deras RTX Windforce OC. Och detta är en av de mer kompakta RTX 2080 vi har sett, åtminstone specifikationsmässigt. Tre stycken fläktar, varav den här då spinner i motsatt effekt som de här två gör för att skjuta ut luft både neråt och uppåt här. Det är en ny design på denna med ganska, kan man säga, alltid en mattsvart eller väldigt, väldigt mörkgrått, ganska grovt material på hela höljet här. Tillsammans med några ljusare accenter. Vi har även några små LED-er gömda lite här och var som då alltså har RGB Fusions. Vänder vi upp den så ser vi att vi har Gigabyte-loggan centrerad här och den ser ut att ha LED vilket vi kommer se snart när vi stoppar in den i testbänken. Och så står det GeForce RTX här ute. Och här under så har vi vår anslutning för NVLink för dig som vill köra flera stycken kort tillsammans. Vänder den upp och ner ser vi att den är väldigt nedtonad på ett bra sätt. Backplate som bara har en enkel Gigabyte och så är den svart med några olika texturer. Stort tumme på det. Den är marginellt längre än själva PCB:n som slutar här och den verkar vara ganska exakt strax under två stycken expansionsplatser så kommer antagligen passa väldigt bra för kompakta byggen. Till exempel ITX-byggen har ju sällan fler än två stycken expansionsplatser. Och utöver vanliga DP och HDMI så har den även USB-C som nu har blivit standard på RTX-korten vilket vi tycker är väldigt kul att se. Ja, och så här ser kortet ut när det är igång. Inte så stor skillnad va? Nej, det är semipassivt kylt så den kommer, fläktarna kickar bara igång först när man har fått en arbetsbelastning. Istället för att vänta på att fläktarna är igång, för då kan vi ändå inte peka, så kan vi bara jämföra här. Ni ser, den dyker neråt, den dyker uppåt och den dyker neråt. Med andra ord så kommer vi få olika luftspaltar. Så de här två till höger kommer skicka ut luft här nere. De här två kommer båda skicka luft här uppe. Jag hade lite fel tidigare när jag trodde att det var mycket RGB. Det är bara loggan, vilket för många kanske är en positiv grej att bara ha subtil RGB. Och den är verkligen subtil. Det är bara en liten hint i själva loggan. Så tycker du om subtil RGB så är det här något för dig. På det här specifika kortet har vi en 8 och en 6-pinnare. Men det kan skilja från modell till modell så kolla alltid upp det. Troligen har RTX 2080-10-modellen till exempel 2 8-pinnare minst. Ja, det här var Gigabyte RTX 2080 i Windforce OC-utförandet som också finns i 2080-10 och utan OC. Du hittar länk till den här nedan i beskrivningen och så hittar du ju alla andra Gigabyte-versioner också på inet.se om du är ute efter någon av dem. Jag är Johan på Inet, vi ses nästa video.